she's a pretty bird. Walk up as she flies. But she never hollers cuckoo till the 4th of July. Det som är alternativt med det är väl att det är inte så mycket silikontuttar och inte lika mycket löshår och reverb i studion, utan att man sjunger rakt upp och ner. Men samtidigt där så kan det tendera till att bli lite för fint, för skört, och att det är någon form av respekt för någonting som man tror är en tradition, och att man tror att man måste förvalta någonting. Jag menar, ta låtarna och spring och gör vad fan du vill av dem. Och det är lite grann där Rockridge, som jag, i min upplevelse, det är det de gör, att fan, här är en kul låt, vad kan vi göra med den? Funkar den att sypa till? Funkar den att dansa till? Funkar den att hojta till? Vi testar, vi får se vad det är. Och det är där det tycker jag är kul, och när man ser det hos vilket band som helst, att man även om man verkar i en tradition, så betyder inte det att man behöver göra det så som alla andra har gjort det. Snarare tvärtom, att för att föra traditionen vidare så måste jag tillföra mitt också. När första gången jag såg dem på scen på Mosebacke, att det som verkligen slog mig, förutom då den rena råa energin, den här akustiska instrument, skitgamla låtar, men det är ju punkattityd när de går upp på scenen. Det är liksom, det är 100% energi, och det var ju en sak liksom, så här, oj, vad var det här som hände? Men samtidigt i det är någonting som inte är unikt, och som är jäkligt bra, det här, det är att de har fyra röster som fungerar skitbra tillsammans. Peter som sjunger de mesta liden, jag tycker han är en av Sveriges bästa rocksångare, eller i det här gebitet. Han har en fantastiskt bra röst. Sen så alla de tre andra, deras sätt att sjunga tillsammans, sjunga stämmor, de sätter stämmor väldigt bra, men det är ingen skönsång, det är ingen barbershopsång, utan det är också det är en råhet i den, det är en kärlek i den, men det ligger så tajt samman. Så att de har haft en jäkla tur som har hittat på varandra, liksom hittat varandra, och det är då och då så dyker det upp ett band eller ett gäng människor som fungerar tillsammans på den nivån. Okej, så tar vi Darlene Corey först. Den ser faktiskt fem emot på spelning. Vad
så har vi en sex låtar efter det eller sånt. Ja. Det vill säga att vi lär ju sånt sida gjort tre versioner på alla. Inom ganska kort tid. Eller inom i 3 timmar eller sånt. Ja. Sen så pratade han ju om det är väldigt mycket om som vi satt på annat sätt. Bara stå runt micken och hade 4 små eller 3 små riktade mickar till fiol och så vi bara står runt om den där stora hängiga saken där. Fan vad vi drar ifrån varandra. Ni spretar lite grann. Ja, vi spretar skit mycket. Det är den här spretar ni på, och det var några igår som spretade som fan, men sen samtidigt säger där vissa låtar, det som vissa av dem vi körde igår, det som var liksom så här, någon av tagningen kände, nej men fan, här höll det samman. Vad är det i situationen när ni står så här som är annorlunda mot när ni står och repar? Vi är så jävla långt ifrån varandra. Alltså att inte ha det liksom akustiska ljudet nära. Så vi försöker liksom så här, vi smyger ju på varandra liksom. Det är ju fysik. Plus säkert att i huvudet om man vet att vänta, just det. Jag ska ju rikta gitarren. Alltså, det är här jag ska vara. Liksom att alltså, det blir ett stelare någonting. Ni känner er uppstyltade och uppställda och liksom hämmade av att oj, här var mikrofonen snett ovanför mig. Satan, nu sprang jag in den igen. Hur står jag nu? Vad gör jag nu? Som jag ser det, för att det ska bli någonting vettigt av det, liksom, så antingen så liksom bara bryta rakt av här och säga men då letar vi upp en annan helg och så kör vi från början då och så kanske man kan lyssna igenom det och se om det här är någon av de grejerna här som ni tycker håller spelmässigt och liksom sådär. Eller så utnyttjar vi den tid vi har här, vänder på uppsättningen lite grann, kör in det vi hinner med stor chans att det kommer kännas bättre det som hinns med. Så här, därför att den skulle kunna vara skoj att göra så här. Jo, nej, men alltså jag är med. Men då har vi en plan att vi kör den för den här uppsättningen. Sen så bryter vi och jag riggar om lite mickar. Så kan någon älga iväg och köpa en macka eller någonting sånt där. Ja, och så sätter vi igång efter en paus på en halvtimme, tre kvart. Och så kör vi så länge vi orkar. Det är en bra plan. Ja. Yes. Pontus ser lidande ut. Ja. Pontus ser alltid lidande ut. Det är svårt, vi har inte jag har inte hört hur det låter. Men det känns ju. Alltså det är ju större chans. Jag tror att det är större chans. Jag tror att ni kommer att vara mer nöjda med det ni har när ni går härifrån. Om vi riggar om, ni ställer er så som ni vill stå och känner er bekväma med. Och bara dra genom sättet som om det vore en livespelning. Med fel och hela skiten så tror jag ändå ni skulle vara nöjda med det ni går därifrån. Men med hur det låter här. För att mycket av det, och det går kanske att försöka fuska ihop det på något sätt när man mixar. Men mycket av min upplevelse, det jag har suttit och lyssnat på, det var när den här typen av ensemblespel eller vad man ska kalla det. Det ska mycket till och jag tror aldrig det blir speciellt bra att stylta upp det på det här sättet. Utan det är bättre att ska det vara nerv i det, ska det vara levande så får man göra det så. I'm gonna rock the island, oh honey, oh. Got see my candy darling, oh I love her so.